Aj, aj, aj. Du var där. Channel på. Det var kört. Ja, det är NitGeek online med PGTV 98. Oh. Vi bygger en... ja, vi har typ byggt XP-farmen, men vi ska göra så här sorteringssystem och sånt. Fan, ja. Får vi nu hur ska vi göra... Eller jag säger vänta, vilket är nu? Da, oj. Det är... Där måste vi... Hur ska vi göra när de alltså har armor på sig? Då måste vi slå dem. Ja, men det är väl bara låta dem vara där, så slår man dem sen när man in, slutar slå AFK. Ja, det är sant. Jag undrar nu bättre om golvet är den här höjden. Jag tror det. Mm, ja, jo. Lite ljud på Minecraft så fan. Så vi har typ gått ner så. Men ska vi ha typ ett rum eller ska bara kistan vara här med så att... Så, ja. Jag tänkte... Oj. Vänta. Vänta nu. Det är... Det här är döda läger. Vi borde typ ha en skylt sen där det står liksom typ upp XP. Ja, vi sätter på den skylten. Ja, har man skylt på mig, yes. Men nu måste vi nästan ha med iron så vi kan dra hopper såna. Svars. Upp. Upp, vad är det XP eller? Nej, ner XP. Okay. Upp är död. Vad ska vi kalla upp för typ? Död. Vad sa du? Död. Död. Benen. Och resus. Eller vi bara skriver benfarm. Och ner är XP farm. Farm. Oj. Aj, aj, aj. Du var där. Du kan jobba. Oj, jävlar. En sak här. Jocke, har du någon clean stone? Ja, jag har massa clean stone här. Ja, men byt till pickaxe. Yes. Okej. Okay. Vi måste nästan ha mer hoppers då. Så vi kan dra dem. Oh. Eller kan man... Ska vi kan ju bara använda vatten. I och för sig. Ja. Oh. Så... Nej, i och för sig, då dör de inte om de landar i vattnet. Nej. Men om vi lägger sätter en hopper, och sen sätter vi en dropper som spottar ut dem i vattnet. Så vattnet kommer börja här. Sen... Ja, jo, det är sant. Oj, det är en massa gräver. Lite bästa avancerade sakerna. En spindel. Okej, men vad ska vi ha kisten nu då? Jag satt dem här bara för att... Okej. Okay. Kan de flytta spana eller? Hade jag åkt så skulle jag satt så här lampor vid väggarna så man kan stänga av den lätt då, genom en knapp. Ja, vi gör det sen. Ja. Eller har du med den där lampor? Nej. Nej, det har inte jag. Jag minns att jag gjorde det på 3-4 på Fredriks bana tror jag gjorde det. Ja, lyssna på. Ah, jag spelar in. Vad fan kan de bara dö? Så. Har de inte droppat? Va? Jag tänkte ifall de, vet du, det inte var några facklar. Det väl bara... Nu kommer vattnet rinna ner här. Sen kommer det rinna ner en hopper som ska ligga här. Ja. Sen lägger vi, hur ska vi få dem uppåt? Ja. Kan man... Okej, vi går och craftar massor med droppers. Ja, hur... Jag testar mig fram lite. Men vi, eller har du med dig massor med iron? Behöver man iron? Vänta, vad är det? Nej, cobblestone. Cobblestone och pilbord. Ja. Behöver. Nej, det är dispenser här. Vi ska dropper. Eller dispenser och... Det är bara cobblestone och redstone. Hur många behöver vi? Jaha. Jag har 5. 2, 3, 4, 5. Så, där är 5 stycken. Okej.
Då sätter vi en, så då ska de tekniskt sett åka in i den här, ja. Och sen måste vi ge en... Okej. Okay. Vi måste ge repeater. En repeater. Jag fixar det. Vi måste ge en redstone-klocka som... Ja, just det. Det kommer typ lägga upp så här. Nej. Här just det, nu är det sommar. Redstone är mitt. Så. Hur man gör en bra redstone. Fan. Där var det redstone. Okej, okay, dit kan vi inte göra. Så får vi göra en under marken här. Hur man gör en bra redstone-klocka. Ja. Jag brukar bara göra så här, ja. Men där måste jag göra ett längre bort. Finns det ju några som är riktigt... Ja, jo, så kan man göra. Jag brukar bara... Man kan köra, men jag vet att man kan köra med andra också, men jag, den här är bara... Oj. Ja. Ja, jag gjorde sen. Så får man ta en sån här fackla och sen slå sönder och... Grävet blir lite större så vi har plats redan. Om vi ska ha mer redstone så har vi här nere. Så här ska den komma ut och då ska den vara där. Vi kan flytta kistorna sen. Ja. Okej, okay, så det där kommer spotta ut där. Och då ska det komma en vattenström här. Nej, vänta, den kan ju vara här. Har du vatten, Jocke? Yes. Ska bara lägga en sår eller? Och sen måste det vara en till hopper. Har du iron? Jag bara två. Nope. Då får vi nog gå tillbaka och hämta. Eller vänta där, jag kan... Ja, jag har 22 iron som inte är kul. Men det bara stoppa in dem i kistan. Har du kol? Ja, jag har kol. Jag har kol ore. Jag har 10 kol på mig. men då blir det en hopper här. Som kommer samla upp allt vatten där. Eller nej, inte vatten. Och sen den här kommer spruta upp. Spruta upp, det lät så fel. Spotta upp dem. Vad ska jag säga. Funkar det där? Min fråga. Jag tror det. Oj. Men måste det vara en sån redstone klock där då också då, eller? Ja, det måste det. Tror jag. Eller nej, jag tror de åker upp automatiskt om man lägger dem i botten grejen. Jag hoppas det. Nope. Nope. Men då kan vi bara dra redstone från den här. Så. Ja. Så. Sen har vi ner till den där. Det är bästa... Du är inte sån expert i mig här. Här kommer vi. Så dåligt. Ah, ja. Ja, alltså jag har verkligen glömt så otroligt mycket med redstone. Ja, jag vi behöver en till dropper. Det var en gång. Har du en dropper eller ska jag skapa en? Jag har ingen, nej. Nej, jag ska skapa. Den ska vara... Så. Fan, vi behöver fortfarande mer hoppers. Så... Ja, man är då. Jocke, nu är det ditt jobb. nu får du ta över, Jocke. Okej, okay, vi behöver nog... Sanna behöver vi, okej. Okay. Vi behöver kistor. Vi behöver bara hoppers. Yes. Eller ska vi göra så... Det kanske är enklare att göra så här. Okej. Okay. Gör så här, så de sitter... Det kommer inte funka. Eller om du gör en kista som liksom går så här. Är det bättre så kanske? Ingen roll. Var det sån hopper här nere va? Ja. Vad fan ska vi komma dit då? Och du måste se till så den är riktad in mot... Ska vi se. Men, vatten. Så. Något säger mig att det här inte kommer funka. Har du satt dit hoppen? Ja. Ja, just det.
Alltså den spasar ut där. Jo, det åker upp i dropparna. Så en. Då borde det tätt sprutas ut som. Nej, vänta, de får komma fastna i den här hoppen. Vänta, i den här borde de fastna. Nej, vänta, va? Vänta, nu kommer jag på en sak här. Men vänta, är detta. Oops. Lag. Var kommer det alla? Ja, vad? Vad? Ja, vänta, jag vet vad problemet är. Stäng av klockan. Tror du satt hoppen åt fel håll, eller? Nej. Nej, fan. Men de kom till den här droppen här. Alltså. Vad är alla saker nu då? Ja, ah, här. Här är en. Har du kommit till mig? Ja, ah. Ah, just det. jag kommer. Här är hoppen längst ner. Eller vad är den fast i den där? Jaha, där. Där ligger allting. Så vi måste dra. Vänta, en jag tror man behöver bara powera. Om man gör så. Så är den powerad och den. Så, och om man sätter här. Ta andra. Håll, eller nej. Det är så bra plötsligt som Jocke. Det här kommer inte bli bra. Men fan, det här går. Vi måste ju gå rakt in i den. Vänta, vilken hopp är det där? Ja. Det går väldigt bra här. Ja, tyst. Hur funkar det här nu? Nu har jag löst det här problemet. Så. I fix it. Men kan jag bara sätta en hopper soul? Vilket håll gick den åt? In i kistan. Nu borde den gå in i den där kistan, men om det blir för mycket i den kistan då? Ja, då. Fast det lär inte bli, man lär kunna tömma den. Man lär få tömma den efter, helt enkelt. Okej, nu testar vi. Vänta, vi sätter tillbaka allt det här i. Typ, allting kommer att sprängas, typ. Känns som det. Okej, nu testar vi. Oj. Nice. Okej. Ingenting jag kommer att typ här än. Nej, det måste ju färdas hela världen. Den spottas ut i här nu. Jaha. Fast nu kommer jag inte upp någonting i den. Nej, men fan, då gör vi så här igen då. Jag tror det funkar utan. Nu borde det funka. Men det är den här som inte bara tänkte fastna i. Den tredje. Oj. Den tredje är ingenting i. Nej, det är den där. Men det är den här som. Hur kan det inte sprutas in i den där? Vänta, det kanske är delayen som är för kort. Nu. Verkar som, eller? Du blinkar för snabbt. Ska vi kolla? Den här blinkar samtidigt som den här blinkar. Det gick åt helvete. Ja, nu verkar som det. Nu går den upp där. Men inte där. Jo, den är med i kistan. Är den det? Jaha, okej. Nice, det funkar. Sweet. Men då borde det nästan räcka med en kista bara. Ja, så kommer bara tum. Och så gör vi typ ett så här. Vi lyckades. Vänta. Så gör vi. Så här. Hur lyckades det seriöst? Ja, det är en bra fråga. Jävlar vad det lät det. Båter. Men det är typ det mest avancerade jag har gjort med Rösa på jättelänge. Bara liksom det här lilla. Liksom. Så gör vi så här. Ja, där kan man ju lägga liksom. Det är bara att flytta hit sakerna då. Ja. Så varför låter det så högt för? Så weather off. Eller de här liksom de här ticsen där. Ja, men det, och så kan vi kan göra så här. Vänta, hur. Men ska den här klockan vara igång hela tiden då eller? Det är det jag menar. Jag tänkte säga om man. Vi får göra så här. Okej, vi kan börja med att täcka av den här. Försöka täcka av den så gott som möjligt. Ja. Hur det. Så den här kistan kan vi ta bort nu. Okej, täcka över. Ja, hur ska det gå här? Typ. Så kan vi täcka över. Vilken är det? Det är där. Då kan vi alltså täcka över så. Så. Är det bort den? Ja, det är.
Nu har jag slut på sandsten. Vad har du slut på sandsten? Sån klinstone. Jag har sån. Nu ska vi göra här nu då, för här är ju red. Okej, jag har en idé. Kan man sätta den där? Sätta på den. Vi får helt enkelt dra den ett annat håll. Ja. Yeah. Precis som jag har fått det funkat. Ja. Då har man... Nej. Vi får dra det... Vänta, vilken hopper... Vilken var det gick in i den där? Fan. Så klart som fan är det gravel här. Så in i... Så. Så. Perfekt redstone. Okej. Okay. Funkar det här nu, tror du? Jag hoppas det. Borde funka, ja då. Okej, okay, om man lägger in i droppen, om man lägger in lite fence, och så startar vi klockan. Yes. Men det var skönt om man kunde på något sätt stänga av klockan också. Ja, jag ska kolla på det sen. Ja. Nu borde... Ja, där. Fence är perfekt. Gött, har vi fått det att funka? Så vi bara se om vi kan göra någon klocka som går att stänga av. Det kan vi göra. Om vi bara sätter en spak. En spak. Det är hur vi tänker med redstone. Om vi sätter en spak här. Åh jävlar! Det var all redstone. Jag hittade vatten. Nice. Det var någon redstone som behövdes. Den här. Och den här kanske. Ja, något sånt tror jag. Okej. Okay. Då får vi dra... Typ över vattnet. Ja. Alla spindlar är... Eller de skiter i det nu? Typ slickar ni öra, typ. Ja. Man bara, nice, nice. vad sätter jag spaken på för... Här på detta blocket. Det där blocket, okej. Okay. Då gör vi... Får vi hitta spindlarna? Det ska gå. Hitta spindlarna? Ja, nice. Då får vi göra så här, så den går ner igen här. Vi skulle kunna ha en göra repeat, men jag orkar inte göra det. I fucked shit up. Så. Så den här måste gå upp här igen då. Fan, vi komplicerar. Ja. Ah. Så, kolla se. Så.